Så ja, fint! Tack så hemskt mycket! Nu har vi knutit ihop, även visuellt, våra kommuner. En helt ny färjelinje. Ja, det är man inte med om varje dag att se. Men den 26 juni var det precis vad som hände i Göteborg. Styrsöbolaget drog igång sin nya färjelinje mellan Göteborg, Eriksberg och Hönö. Fartygspodden var med på den första turen under mycket pompa och ståt. Hoppa, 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 hoppa.